Varmt välkomna till Vasakyrkan i centrala Göteborg och den här karantänkonserten där kyrkans nyrestaurerade orgel ska få klinga. Instrumentet är byggt 1909 av den svenska orgelbyggaren Eskil Lundén för den då nya Vasakyrkan. Och under 2020 restaurativt renoverad och Rieger Orgelbau från Österrike. Jag heter Per Högberg. Organist och ansvarig för musiklivet här i Vasakyrkan. Jag vill passa på att rikta ett varmt tack till Göteborgs internationella orgelakademi för samarbetet kring denna föregående och kommande karantänkonserter i Vasa. Närmast 18 april då Svetla Tvetkova konserterar. Så vill jag nu hälsa professor Karin Nelson, kvällens solist, varmt välkommen. Du, Karin, har genom åren spelat här flera gånger och det är en stor förmån för oss att ånyo få höra dig. Du ska själv berätta om ditt program och repertoarval. Välkommen. A warm welcome to Vasakyrkan in central Gothenburg and this quarantine concert where the newly restored organ will sound. The instrument was built in 1909 for the new Vasakyrkan by the Swedish organ builder Eskil Lundén and was restored by Rieger Orgelbau from Austria in 2020. My name is Per Högberg, organist and responsible for the sacred music life in this church. I would like to take the opportunity to say thank you to the Göteborg International Organ Academy for the collaboration in past 2 days and upcoming quarantine concerts in Vasa, inclusive future on April 18th. With Sveta Tvetkova at the instrument. I now would like to extend a warm welcome to Professor Karin Nelson, the soloist of this evening. You have played in Vasa several times over the years, and it's a great privilege for us to hear you again. Please welcome to tell us about your program and selection of repertoire. Most welcome. Tack, Per. Jag är tacksam att jag får spela här ikväll och jag är glad att jag får spela just för dig som tittar på den här sändningen. I'm grateful that I get the opportunity to play here tonight and that I will play and get to play for you who are watching this broadcast. Jag kommer att inleda med att spela musik av Harald Fryklöf, hans symfoniska stycke. Han var kyrkomusiker och han var lärare vid musikkonservatoriet i harmonilära. Han skrev symfoniskt stycke 1916 och ett par år senare i november 1918 så blev han utnämnd till organist i Storkyrkan i Stockholm. Och han var verkligen, ja, hade många framgångar under den här tiden. Men liksom i vår tid, för 100 år sedan, så var det också en pandemi som härjade runt världen. Fryklöf, han jobbade inte så länge. Efter 4 månader så blev han sjuk i mars 1919. Och var helt frisk innan dess. Och jag kan tänka mig att han hade många framtidsplaner. Men det blev inget med dem. Han dog efter bara några dagar. Hans symfoniska stycke börjar med ett energiskt rytmiskt tema som vi hör några gånger. Men det är även ett par andra teman som lyser igenom. Bland annat ett tranquillo, pastoral tranquillo i parallelltonarten F-dur. Och sen ett himmelskt vackert adagio också. I will start this concert to play Symphonic piece by Harald Fryklöf. He was church musician and teacher in harmony at the Royal Conservatory in Stockholm. He wrote the piece in 1916, and a couple of years later, in November 1918, he became organist in Storkyrkan in the old town in Stockholm. But 400 years ago, as it is today, it was a pandemic in the world. And Harald Fryklöf, he got ill in the beginning of March 1919,
And a few days later, he was dead, only 36 years old. His composition, Symphonic Peace, starts with an energetic rhythmic theme that appears a few times. But we will also hear a couple of other ideas, Pastorale Tranquillo in the parallel key F major, and a heavenly beautiful adagio. And as you see, I have an assistant, Anna Benedicic. She will help me. Jag har en assistent här vid spelbordet och det är Anna Benedicic. Symfoniskt stycke av Harald Fryklöf. Thank you.
I år så uppmärksammar vi att det är 100 år sedan den franska organisten Jeanne Demessieux föddes. Hon turnerade världen över och var en virtuos. Hon hade en enastående konsertkarriär. Under flera år så var hon organist i Saint-Esprit i Paris och senare från 1962 i Madeleinekyrkan. This year we are celebrating 100 years since the French organist Jeanne Demessieux was born. She toured the world and had an outstanding concert career. She was organist in Saint-Esprit in Paris and later on in Madeleine Church. Demessieux, hon komponerade också. Och många av hennes orgelkompositioner är kända för att vara oerhört tekniskt krävande. Så inte det lilla preludet som jag har valt att spela idag. Det är det inledande preludet i samlingen 12 choralpreluder över gregorianska melodier. Det heter Rorate, Caeli. Hon skrev den här samlingen 1947 och den var då inför publicering i USA. Hon hade även med sig samlingen på en konsertturné några år senare i USA. Rorate, Caeli, det är inledningsorden ur Jesaja 45, den åttonde versen, och sjungs under adventstiden. Där står det: må det flöda från himlen där ovan, må rättfärdighet strömma ur molnen. Och även Demessieux dog allt för ung, 1968, hon var bara 47 år gammal då. Demessieux also composed, and some of her organ compositions are known to be extremely technically advanced, but not the little piece I have chosen tonight. It's Rorate, Caeli, that's the first prelude in the collection, 12 choral preludes on Gregorian chant themes. She wrote them in 1947 for a publisher in the United States. Rorate, Caeli is the opening words of Isaiah 45 verse 8 and is frequently sung during Advent. Let the clouds pour down righteousness. Let the earth open up. Let salvation bear fruit. Demessieux died too young, 1968, 47 years old. And if I wasn't playing now, I would lay down, close my eyes, and just listening to the beautiful melody she has created. Thank you.
Elfrida Andrée, hon var Sveriges första kvinna som tog organistexamen. Men hon fick gå som privatist eftersom det inte var tillåtet för kvinnor att studera orgel vid musikkonservatoriet i Stockholm. Men hon fick sin revansch 1867, då hon var 26 år. Efter provspelning och i konkurrens med flera andra så blev hon utnämnd till domkyrkoorganist i Göteborgs domkyrka. Och här så blev hon en ledande musikprofil. Hon var ju verksam både som organist, som tonsättare, men också som dirigent, orkesterdirigent. Hon var verkligen en pionjär inom många områden, även i ett internationellt perspektiv. Och det är mycket troligt att Elfrida Andrée hade någonting att göra med att Eskil Lundén faktiskt fick bygga den här orgeln. Elfrida, hon var, deltog ofta i orgelprojekt, och Eskil Lundén, bara när han var 23 år så fick han bygga om domkyrkans orgel, så den blev Sveriges då näst största instrument. Och 5 år senare så var han alltså här. Jag kommer att spela hennes Cantilena i G-dur som har en tydlig ABA-form som ni hör. Elfrida Andrée was Sweden's first woman to receive an organ degree. However, she had to take private lessons because she couldn't study at the Royal Conservatory. It wasn't allowed for women to study organ there. In 1867, I should say, when she was 26 years old, after an audition in competition with several other organists, she was appointed cathedral organist here in Göteborg in the Dom Church. She became a leading music profile in the city, and she was both organist, she was composer, she was orchestra conductor. She was a pioneer in many fields, even in an international perspective. It's very likely that Elfrida Andrée contributed to Eskil Lundén's work here in Vasa Church. When Eskil Lundén was only 23 years old in 1904, he got the opportunity to restore and rebuild the organ in the Dom Church here in Göteborg, and it became the second largest instrument in Sweden. And 5 years later, he was here. I had chosen to play her Cantilena in G major, a beautiful piece in the form of ABA. Thank you.
den norske organisten och kompositören Christian Cappelen. Han var verksam samtidigt som Elfrida Andrée. Han föddes i Drammen 1845. Och när han var 15 år gammal så reste han till Leipzig. Där stannade han under 3 år och studerade musik vid konservatoriet. Han återvände hem till sin hemstad Drammen och var organist där. Men så småningom som gick flyttlasset till Christiania, eftersom han blev organist i vår Frälsers kyrka. Och det är ju nu domkyrkan i Oslo. Och hans vackra legend tycker jag påminner i tonspråket lite om Mendelssohns musik. Kan hända. Och det är Leipzig-tiden som inspirerade honom. The Norwegian organist and composer Christian Cappelen. He was active during the same time as Elfrida Andrée. He was born 1845 in Drammen, and when he was 15 years old, he traveled to Leipzig and studied music for 3 years. He returned home to his home city, Drammen, where he worked as organist. And after a few years, he moved to Christiania and was appointed organist there in Our Savior's Church. That is now the Dome Church in Oslo. And his beautiful legend, I think, has a tonal language that is inspired by Mendelssohn's music.
och nu något helt annat. John Cage, han skrev 4 åriga kompositioner. Och jag ska spela en av dessa. Ni kanske har hört talas om hans komposition ASLSP. Det är inte den jag ska spela, men det är lite intressant att berätta om den. För han sökte ju verkligen nya vägar i sitt komponerande. Det är ett verk som man ska spela så långsamt som möjligt. Och det pågår faktiskt ett framförande just nu i Halberstadt som startade 2001. Och är klart avslutas först om drygt 600 år. Men det är alltså inte det jag spelar, utan jag spelar hans Souvenir som han skrev 1983. Det var ett beställningsverk av The American Guild of Organists. Och det urfördes året därpå i San Francisco. Cage, han lämnar stor frihet till interpreten, både vad gäller registrering, artikulation och tempo. Han uttryckte själv i en intervju att han kanske inte var så tillfredsställd med det här stycket. Han tyckte det var en ganska dålig komposition. Men det håller jag inte med om. Det är väldigt roligt att spela och jag hoppas att det är också givande att lyssna till. Det bjuder på en del överraskningar som ni kan höra. John Cage, he wrote 4 works for organ and I will play one of these. In Swedish, I told something about his piece ASLSP. I'm not going to play that, but that's a little interesting because he's trying new ways. A piece one should play as slow as possible. And it's actually going on a performance at the moment. It started in 2001 in Halberstadt in Germany. And it will end in over 600 years. But I'm not going to play that. I'm going to play his Souvenir. And that was a work he wrote in 1983, a commissioned work to the American Guilds of Organists. It had its first premiere the next year in San Francisco. Cage, he leaves great freedom to the interpreter, both according to registration, articulation, and tempo. But he expressed in an interview that he thought this piece was a rather poor piece. I don't agree with that. I think it's fun to play. It's a lot of surprises, and I hope you enjoy it. Thank you.
Emil Sjögren, han skrev i mitt tycke en av de absolut främsta scenromantiska orgelkompositionerna som vi har i Sverige. Nämligen hans preludium och fuga i A-moll från 1907, dedikerat till franska organisten Alexander Guilmand. Vid Emil Sjögrens begravning i Johannes kyrka tjänstgjorde ärkebiskop Nathan Söderblom. Och jag vill citera några rader av hans tal vid begravningen som delvis är en hälsning till oss idag. Dina spelande tankar och dina känslors brus överlevade dig i uttryck som är svenska men icke nationalklädda utan allmängiltiga och mänskliga. Det skola vederkvicka många ännu ofödda släktled och uppenbara för dem, liksom för oss, något av vår egen värld och av skönhetens värld. In my opinion, Emil Sjögren wrote one of the absolutely foremost late romantic Swedish organ compositions, namely the Prelude and Fugue in A minor from 1907, dedicated to the French organist Alexander Guilmand. At Emil Sjögren's funeral in St. John's Church in Stockholm, the Archbishop Nathan Söderblom served. And I would like to quote a few lines from his speech at the funeral, which is partly a greeting to us today. Your playful thoughts and the soft of your emotions survive you in expressions that are Swedish, but not nationally addressed, but universal and human. They will revive many unborn generations and reveal to them, as well as to us, something of our own world and of the world of beauty. Thank you.
Och nu har vi kommit fram till det sista på programmet och det blir en improvisation. Och jag hoppas inspireras av situationen, av orgen, av miljön. Och tack som har tittat. So now I will end the concert with an improvisation and I hope to get inspired of the organ, of the situation here in Vasa Church. Thank you very much for watching.